Hello queens and kings of the nerdum. Hedlund här från nördigt.nu. Podcast och blogg, men framförallt podcast. Och det är dags för lite Battlefield 4. Jag har ju lagt upp en bild här innan filmen började med mina specs på datorn. Det är ingen monsterdator överhuvudtaget, men det ger det i alla fall en liten bild av vad det är för maskin jag sitter på och förnular med. Så jag tänkte bara börja kampanjen. Jag har faktiskt inte haft tid att spela så mycket utav Battlefield 4. Så jag tänkte börja med single player-kampanjen. Jag har dragit ner det på easy för jag ska försöka prata samtidigt. Jag vill inte hålla på att dö och börja om. Så det är inte en sån let's play, utan det är mest för att vi ska tillsammans bara uppleva första minuterna ihop. Recensionen utav Battlefield 4, både single player och multiplayer, kommer att komma i podcasten. Så fort vi, både jag och Tove Bengtsson är det som spelar det här. Och det kommer komma på nördigt.nu. Musik. Turn around every night. Bonnie Tyler. Been a little bit lonely and I'm never coming back. Det här, It Takes Me Back, till mina lugna favoriterdagar. Jag var programledare där i 3 år. Lugna favoriter och Bonnie Tyler med Total Eclipse of the Heart. Jaha, det var kanske lite mer dramatiskt än så. Det ska bli spännande att se hur det här flyter när man har fraps i bakgrunden. Okej, förlåt, jag ska. Det är story. Thank you, this dead, Sergeant. Hey, Wrecker. Wrecker, you conscious? Get back in the game, man. Stay with me. Nice play, Wrecker. That is some of the finest driving I've ever seen. Right there until the end. Hit the light pack. Ah, men nu känner jag igen det här. Den såg vi på en förhandstitt på en biograf i Stockholm. Det har vi berättat om i podcasten. Förlåt, jag ska förstå. Åh, snyggt ljus! Talk like that, man. You stare the crap out of me. Back up and move this seat, man. We're still sinking. Shit. Get you out of here, done. Lens flare. How, man? Säkerhetsbälte. Ni hade klarat det mycket bättre om ni hade haft säkerhetsbälte på er. Lovar. Wrecker, take my gun. The fuck are you thinking, son? No, no, no. For the wolf to survive, it's got to chew off its own leg. Fire! Negative, don't do it! Now, Wrecker, shoot out the window! It's an order! Don't you fucking do it, Wrecker! Save yourself. Wrecker. Get out of here. Get out of here! Fucking bullshit, man! You ever shoot out the window, you all die! Nej, ingenting mer än att skjuta. Total eclipse of the heart! Som sagt, det är ingen monsterrigg och de flesta grafikinställningarna är på medium typisch. Och så är det inte full HD för att det ska flyta lite bättre när jag har fraps i bakgrunden. Ja, så att du får ta det för vad det är. Jag lyckas faktiskt kunna köra det på medium i 60 fps när jag inte har fraps i bakgrunden. Men det här ser ju, ja, det ser okej ut. Jag drog ner en gång till low och då såg det inte så jävla vackert ut. Jag ser ju, jag förstår ju att det är... Okej, jag kan inte dra upp geväret än. Valt! Spring! Men det är lite roligt också, beroende på vad du sitter på för rigg hemma så kan du i alla fall få en liten känsla för hur det kommer se ut på din burk. Förmodligen bättre än så här. Som sagt, det är en laptop, den är inte alls gjord för att spela sån här. Jag har ju spelat en hel del Battlefield, det är ett par timmar, i alla fall trean på 360 spelar jag. Och visst, det är alltid någon som har spelat betydligt mycket mer, många hundra timmar mer. Jag hamnar någonstans på nästan 150, säkert 200 timmar. Men det är ganska bra jobbat tycker jag för en som är i 30-årsåldern och jag försöker mitt allra bästa med att försöka uppleva världen utanför mitt fönster också. Så att jag är väldigt tacksam. Jag hade ju väldigt roligt med online-läget i Battlefield 3. Så därför ser jag fram emot det här också. Men det blir nog konsol för mig om det blir PS4 eller Xbox One. Det får vi se. Jag trippar fram här. Ja, det laggar lite grann så där, men jag försöker få det att flyta så smidigt som möjligt. Hallå? Jag skulle vara en usel soldat. Märks att jag inte har gjort lumpen. Tyg är tyg och kött är kött. Det är next gen. Och solljus är solljus. Kan man, jag kanske kan gå så här lite lugnare.
det har varit något dagis där. Dagisnuten, var inte den filmen som Schwarzenegger? Schwarzenegger. Kanske här den spelades in. Det gick likadant med den här som för hans karriär. Ont. Nu varvar min fläkt upp här ordentligt. Oh my god, vad försöker du åstadkomma? Oh, kanske inte ska ha laserstrålen på då. Avslöja vad jag är. Jo. Okej. Ah, John Woo! Hängde den pistol i luften? Ah, ja. I'm gonna shot you in the face. Shot you in your face! To the face! Jag märker att det tar lite kraft ur min dator om jag ska kunna spela in samtidigt. Jag provar att sänka upplösningen lite grann till full HD så får vi se om du överlever och tittar på det. Men bara för att det ska kunna bli tittbart det här. Som du ser, jag kunde inte ha full HD. Jag drar ner, det kommer ju inte se så bra ut men vi kan i alla fall titta på spelet ihop. Jag vet att det avlastar lite grann i alla fall. Så, vi testar. Okej, okay, vi får se var vi landar nu då. So what's your 20? Tombstone Actual. Inbound from the north. Coming in hot. Crush the cover fire. On my retreat. Think up, the Irish. We got you. Rock, gear up and get ready. Ja, det är lite grötigare, men vad fan, det flyter då bara. Vad fan puttar du på mig för? There's ammo in that crate. Ammo in that, jaha. Grab what you can and cover off on the window. Jag ska lyssna på vad ni säger. Så. Där, kan jag få en sån där? Titta, vad trevligt. Ingenting annat. Ingen pick. Kadolla! Jag vill ha picka! Nej. Okej då. Så. Ingenting händer när jag har det. Sikta! Varför inte det? Varför inte det? Oh! Nu! Wrecker! Hostiles in the windows across! Det är G som är granat. Whee! Smaka på den där! Var där borta? Oh shit, var det jag? Die, motherfucker! Nej, fan gömde han sig? Eller tog han? Nej. Där. Two more on the left! Drop them! Ja, smaka på denna då. Jag måste springa där och få när. Där! Alltså, var det någonting jag inte gillade med Battlefield 3 så var det ju single player-kampanjen. Det var ju fruktansvärt dåligt. Jag har lite högre förhoppningar på det här. Men, det ska, som man ska komma ihåg är att... Hjälp honom! Det man ska komma ihåg det är ju det enkla faktum att... När det är ett sånt här stort spel så är det väldigt svårt att undvika vad folk på internet tycker och tänker. Så att jag har ju fått lite indikationer på att det kanske inte är så jävla fantastiskt den här singleplay-kampanjen. Men, I'm along for the ride anyway! Tombstone Actual. We got the package that stirred up a hornet's nest. Moving towards extraction. Vi har paketet! Det är en julklapp, det ska jag lägga. Skydda. Jonas julklapp. Needs to get to the right place. Ja, nu syns det att det inte är full HD, men... Ja, nu ska jag göra en sån här tagning, eller hur? Så! Jag tror jag gör hela jobbet i alla fall. Är ni sopora hela vägen? Ja. Det är absolut bara jag som är awesome! Hoppla, det här lät inte så bra. Granat! Jag råkar slänga den rätt hållet. Vi testar andra vapen. Levolution! Still a to my little friend! Jaha, så var det en kula kvar. Tråkigt. Tråkigt det blev! Ja. Nu har jag en granat på en sån. Nej, kniv. Aha, så. Weppa! Wow, vad var det? Var det någon här? Ja, det var det.
Behöver ni hjälp? Jag är här. Jag gömmer sig bakom världens hårdaste högstadieskåp! Tänk om skåpen i mitt högstadie hade varit så här hårda. Då hade de inte rånat mig på min biologibok en gång. Damn you! No way around. Get down there. Jag tror inte jag ska dra kniv. Oh! Vad var det här? Oh. This is our way out. Wrecker, check that crate for explosives. Aha. I will, sir. Sir, yes, sir. Titta. Trevligt. All right, make it sing. Ja, men vi använder den här. Gud, det här märks det att jag inte är militär överhuvudtaget. Jag vet inte fan vad jag ska kolla någonstans. Jaha, men jag ska kolla beroende på höjd, eller hur? Så den här i mitten där, om jag vill ta rakt fram. Ja, vi tar. Yeah! Awesome. Let's go. Tåg! Oh. Kan fånga en fågel. Tänk om jag hade träffat den nu. Det hade varit episkt. Vad ska jag göra? Vad väntar vi på? Mig. Right. Vilket fyrkantigt ansikte du hade. Nu låter det väldigt ytligt, men du hade det. Like Q. Jaha, hope. Oh, det kunde jag inte göra. Sådär. Ah! Oj, oj, oj. Fark överallt. T, så. Fan, det är inte lätt det här. När man är van vid handkontroll. Jag vet, det är verkligen inte lika bra i sikte. Men jag är ovan. Det är så, jag har inte spelat så mycket på PC. Det var länge sedan. Jag menar, jag började Wolfenstein. Kräktes som ett djur. Och sen Half-Life-serien körde jag också första. Så det är ju typ sedan dess. Sen har det varit konsol för min del. För jag har inte haft en PC. Men nu har jag! Och nu ser jag alla! Woohoo! Let's go get him, boys! Jag kanske ska gå... Let's go get him, boys! Eller? Hur får man det där siktet? Skjuter vi. Böjde vapen den där. Whoop. Ah. Lite långt bort kanske. Åh, simulator sen då. Matt! Ja, musens tangentbord är... Musen framförallt är superior när det gäller att skjuta. Så enkelt är det. Helikopter! Min! Åh, min stackars dator. Men det är ju så vackert. Men det är ju fraps som är en stor del av problemet. Ligger och bandar gigfilmer i... Gigabyte av filmer i bakgrunden. I'll cover your advance. Just send me targets. Oj då! Ja, säger jag. Sen så gör jag så här. Jaha. Snällt. Fint. Tack för hjälpen. That's it. That's it. Som sagt, det flyter betydligt bättre när jag inte har fraps igång. Men vad gör man inte för YouTube? Turn around! Får man flyga den här? Eller okay. Ja, bra! Det här är en riktig liten helikopter. Nej. Kan jag få gå? Oh, vad hände? Gled du in i bilen? Ja. Ready to engage. Är det några här då? Jag ser inga. Oh! Jag ser ingen alls. Jag gör sån här. Där var den. Skålkill, det var ju fan jag. Själv var du inte i alla fall. Åh, titta.
peka ut dem. Det kunde jag inte. Gör det. Kom igen. Glid in i bilen. Ja, det. Nu åker vi. Woohoo! Cross the yard. Through that grid pipe. Extraction. Here we go. Det här var kanske inte det bästa stället. Spelet hittills att spela och prata samtidigt. Confirm. Ah, nu springer jag gömma mig. Fegar. Hjälp med helikopter. Oh, wow, wow. Wow, wow. Oj, oj. Var det verkligen nödvändigt? Du tog inte i. Nej. Där. Åh, oh, oh, elit. Så gammal i reflexerna. Okej. Okay. Och jag tror jag hittar... Ha! Sucker. Hade jag bara läst instruktionerna så hade jag sett det mycket tidigare. Ja. Jag antar att vi ska dit. Ja, där toppar det folk. Oj, de här också. Jag ska laga upp. Ah. Ursäkta, det är mycket rök här. Nej, men vad fan? Kör så här. Två. Nej, det var inte jag. Göm mig bakom lådan! Nej! Nej! Är de borta? Han var där, eller hur? Han är där. Fuckar! Han då. Dog han. Så. Åh, simulator söndag! She's a hoovian, hoovian and cumber bitch. What the hell? Ingenting. Du tålde mycket, du. Men... Det här är inte okej. Hur mycket tål du? Nu tål du inte så mycket. Åh, oh, vad snyggt! Det där gillade jag. Kom igen, en till. Hej, grabs! Jag har slutat larva mig nu, så... Åh, oh, min stackars dator. Men, men. Vad är det här? Gadgets där. Jag vill ha med andra vapen. Snart. RPG! Ah! Vem var det? Wow, wow, wow! Där borta. Men jag gjorde ju det. Där. Ah! Jag skjuter dem sånt. Det är bara 720p, jag ser inte var ni är någonstans. Fusk! Här såg jag en. Jag såg någon till med där. Där. Oj då. Du behöver inte ta i. Jaha, det var jag. Det är så bra. Nu, de ser mig inte, de har ingen aning om att jag kommer den här vägen. Ha! Den tänkte du inte på när du vaknade i morse. Ha! Oj då, oj då. Gena! Jag kommer att tänka på Black Criterion. Åh, fan, det är fantastiskt.
Body count. Nä! Spring, pojk. Du har aldrig sprungit förut. Men hur mycket tål du? Det var inte okej. Okay. Fusk igen. Vem skjuter varifrån? Oj då. Vågade du inte eller? Battlefield är ju, alltså det är ju Battlefield. Det är ju ett det är ju ett FPS liksom. Jag kan inte förvänta mig mer. Samtidigt är det ju som sagt, jag har sagt det förut, det är inte det här som jag ser fram emot med Next. Alltså Battlefield är ett guilty pleasure för mig. Det är ett FPS och de gör det bra och det är snyggt liksom. Ta den här då. Trip! Men jag ser ju mycket mer fram emot. Vad kommer de? Nya stora nyheter. Nu kommer man utnyttja tablet-tekniken i allt sånt. Som jag är intresserad av. Kanske kommer med åldern. Jag menar, visst, det finns alltid en liten... Det finns alltid en liten grafik. Ryan tycker att det är löjligt när det är vackert. Och det är... Eller, ja, löjligt vackert kan det också vara. Och det är helt okej. Okay. Vi är väl såna gamers att vi tycker att grafik är lite häftigt någonstans. Men jag menar, hur många generationer har vi inte sagt åh, gud, det är fotorealistiskt! Så det kom ju liksom, så var det ju när Heavy Rain kom. Åh, det är fotorealistiskt! Och sen så blev det bättre och så, åh, det är fotorealistiskt! Men det är hela as! Vad svår du var! Tog du vägen? Oj, du är inte smart! Där. Kanske ska testa den där bara för att det är kul. Åh! Alltså, DICE. Nu, som sagt, trots att jag kör på den här medium-PCn så... ni är duktiga. Jag hoppas faktiskt... Lensplayer. Jag hoppas att... det är ju redan... Frostbite-motorn är ju redan en succé. Men jag hoppas verkligen att det blir en del utav... Lite kanske som... Och det är väl för att jag är svensk också. Och det är lite roligt när det går bra för Sverige. Men jag hoppas att Frostbite-motorn blir lite utav vad Unreal-motorn var för förra generationen. Jag hoppas att den får når framgång. Jag önskar er all lycka på den färden. This shit is the best way up. It's the fastest. No time to explore any options. Man ska alltid ta hissen när det är typ brandfara eller shut up. Ingenting av huset står kvar. Amatörer. Oj, där kommer ett rör från ingenstans. Va? Vad kan jag göra? Ingenting. Vem dog? Ingen dog. Alla överlevde. Bra. Spring. Spring som du aldrig har sprungit förut. Pike. Upp. Jag blöder. Bamseplåster. Hit! Vad ska? Jag vet inte vad jag är. Fast det är jag. Vad fan ska jag då? Spring in ditåt. Aha. Jag kommer springa. Jag kunde inte springa där! Låda! Spännande. Det är spännande! Jag skyndar mig. Snubbla inte nu. Snubbla på målsnöre. Aj. Jag har bra precis som det är. Precis var det så fri. Var det en båttuta? Har vi tid att ladda om det? Jag måste säga. Det är mitt i banken. Rutschkana. Gräd honom. Nej. Steve, what's your face? Allt detta blir Jonas Berglunds födelsedag. Eller julklappen. Det här ser inte så bra ut. Det kan ju aldrig gå bra. Det gick inte bra. Eller?
Och den där stenen i ansikten låg på ögonen, gjorde så att jag kunde inte stänga ögonlocket. Hatan är det. Get down away from the wreckage! I can't! He's buried! Try! I'm over here digging up wreckage! Gör något. Skynda dig, pojk! Oh man! This crazy leg looks like pop sausage! You're gonna be fine, Don! You're gonna be okay, man! We're gonna get you out! Vad gör du? I know! Stop! Wreckage, cover me! Är han first on site efter att ett hus har ramlat? Är den här liraren i Baku Buildings först på plats? Han förstod aldrig att det var liksom någonting konstigt som hade. Han var just driving along in my car. Jaha, ska jag göra? Ja, vad ska jag göra? Dun, dun, dun. Come on! The bone's powder, just flesh and uniform keeping me here. Nej, men... Do it, cut it now! Why? We gotta go. Is he dead? He's not dead, he's just passed out. We gotta combat life... Men ta kniven, du kan behöva den. Oh! Incoming! Down! Let's go! In i bilen då. Johnny's all right, huh? Come on, in. You're gonna be okay, Don. You're gonna be okay. We're gonna köra. You're gonna be okay. Vad ska jag köra? Jag vill köra på mina villkor, inte den easy. Let's go. Greg, take the wheel. Ja, vad ska jag nu då? Fortress, this is Tombstone. Our evac is on. Lugna favorit. Genom grinden! Oh! Attar! But it wasn't! Oh, hopp in! Nu får min dator jobba. Det är det sista du ska klara av. Håll i dig! Överlev! Need for speed, säger hej. Kan jag titta åt sidan? Ja, det kolla! Oh, det är bra. Titta inte åt sidan. Blinkers! Nej. Hejdå! Va? Skulle jag gjort någonting annat? Gjorde jag fel? Vad hände? Gjorde jag fel? Var det skriptat? Så många frågor, inga svar. Jag gjorde någonting fel förmodligen. Åh! Boost? Vadå boost? Det finns ingen boost i en jeep. Fortress, this is Tombstone. Our evac is gone. We'll get you home. You're gonna be fine. If the intel we got is right about Admiral Chang and the Russians, none of us is going home. Nu kom det ingen helikopter. Det gjorde jag inte. Var kom den ifrån? Not fucking likely. Oj, jag körde igenom alla stenar. Det är okej. Okay. Nu boostar vi. Oj, det, oh, det där var läckert. Så vi kan ju det här med kärnan. Oh. Nu är det på gasen i botten. Nu är snart hemma hos Trevor i GTA 5. Eller? Ska jag det? Nej? Eller vad? Skyndare då? Fick jag bara en... Aha. Fail! Farfar har för dåliga reflexer! Fuck! Starta inte. Gas! Vatteneffekt. Fortfarande lite hypnotiserad utav den. Det här beter sig vattnet i nya Need for Speed Rivals också. Det är lilla jag testat. Fantastiskt. Kan jag undvika det här frågan? Det känns inte som att jag kan. Burn those motherfuckers! Burn motherfucker! Missar jag? Jag tror jag missar igen. Men oh!
Du då? Det fan vad jag ska skjuta någonstans, men det blir säkert bra! Där! Men varför var inte det en träff? Jag hatar er allihopa! Nu då? Nu händer det. Jag ska försöka, jag har försökt fyra gånger. Det här är fjärde försöket. Nej, jag kunde inte. Och så. Jag tror jag fick han! Jag vet inte fan hur jag gjorde det, men gjorde jag. Oj! Turn around, heaven. Yep. Tombstone retrieved the intel. And in the event of a Chinese military coup, the Russians would be loyal to Admiral Chang. That confirms the report from our asset in China. So Staff Sergeant Dunn was killed for something we already knew. There's rioting in the streets of Shanghai, Captain, and the Russians are getting involved. We needed to know for sure. That we had to lock down Suez is delicate enough. One wrong move, we're talking war. You have your orders, Captain. Kommer ett late title card. Steaming towards the east coast of China. Se att det kommer. Nej. Nej. Martial fucking law for a billion people. Nej, då blir det ingen late title card. Då gör jag ett. Battlefield 4. Det kanske kommer ett senare. Men hej, jag har inte spelat här ännu. Så vill du se hela recensionen av Battlefield 4, den kommer nog i det som blir episod 48, 49 tror jag det blir. Episod 49 utav podcasten Nördigt, så kommer våra intryck och recensioner utav Battlefield 4. Du hittar podcasten på nördigt.nu och bloggen och Facebook och Twitter och allt sånt där. Så följ oss gärna. Tack så mycket för att du stod ut med mina fallerade försök att spela här ordentligt och lite så här halv lågupplöst. Men jag fick en liten hint i alla fall om hur det ser ut och hur du spelar på kanske din burk. Hojta om du har några kommentarer här nedanför på YouTube eller i bloggen på nördigt.nu och om det är någonting du vill att jag spelar eller sådär. Och gillar du att jag gör sådana här let's plays hit och dit, ge gärna en tumme upp också, för det ger en liten indikation på att det finns anledning att fortsätta med det här. Men må gott! Hedlund out! Puss, hey. Don't make